vi tillbaka i sändning här igen. Vi väntas två finaler till. Det är här singelfinalen på TV-balen. Spelas mellan Gabriel Ulldahl på Hovelund och Jakob Nilsson, BMK Aura. På den andra banan så har vi damsingelfinalen. Larissa Griga, Fyrisfjärden, och så möter Johanna Magnusson från BMK Aura. Ja, de två sista matcherna med dagens finalpass, Jonas. Ja, hoppas på en välspelad herrsingel- och damsingelfinal. Absolut. Jag tror att, så som det har sett ut innan, att Gabriel Ulldahl kommer att vara för bra för Sakti Kosuma. Jakob Nilsson. Eller Jakob Nilsson menar jag. Men Jakob vet vi ju är en duktig fighter. Även bra uthållighet, så att han kan en sån här helg spela flera matcher och prestera bra även i den sista. Så att, och precis som jag sa tidigare idag, så det jag har lite grann för ögat är ju Gabriels sista internationella match jag såg i april 2015, Finnish International, där de här två möttes. Ja. Och där Jakob faktiskt vann ganska lätt. Ja, ja. Kanske finns lite grann i Gabriels tankar och kanske även i Jakobs tankar att Jakob kan få lite självförtroende här och tro på att han kan gå in och vinna den här matchen. För det är ju inte bara, som vi vet, ett spel där teknik, styrka, uthållighet avgör, utan det är ju också en mental kamp på banan som jag tycker många gånger är intressant. Absolut, och Jakob är stark och en vinnare på plan, och jag menar, slog han honom sist så är det klart att man har känslan att man kan göra det igen. Ja, och Jakob är duktig. Hans styrka är ju framförallt defensiven, att bollen kommer tillbaka många gånger. Ja. Och är det så att Gabriel kanske blir lite trött, känner sig lite sliten, kommer lite sent på bollarna, då kommer han få svårt att göra poängen. Det kommer bli långa dueller, och det tycker jag då att Jakob, om man tänker på en lång match som kanske kan vara en timma, är en fördel för honom. Det tror nog bägge. Men går tempot för att det blir det för högt, korta dueller, då är Gabriel den som kommer vinna de poängerna om spelet gestaltas. Kan vi nämna damsingelfinalen här. Vi såg ju Larissa Griga i semifinalen som spelade övertygande. Stabilt spel. Hon möter Johanna Magnusson som är född 98. Var även i final i SM i fjol. Och där får vi väl räkna Larissa med sin rutin och sitt stabila spel som hon visat upp hittills i damsingelturneringen som favorit. Ja, det skulle vara väldigt överraskande om Johanna kan göra någonting här mot Larissa. Hon, som du säger, hon har en stabil hög nivå där hon ibland kan toppa upp den ännu högre. Man kanske inte kan spela på den nivån hela tiden. När det behövs så kan hon kanske plocka fram det här lilla extra. Och jag tror att Johanna kommer att ligga på en hög risknivå här, att hon försöker göra poängen. Och risken är att hon ibland missar kanske lite för mycket då, men långa dueller och ett säkert spel från Johanna kommer nog inte riktigt att räcka där. Vi ska se om hon kan välja rätt tillfällen till att försöka göra de här avgörande slagen. Det kan vara vinklingar och kan vara att hon går upp på bollen och sticker ner den lite grann ut efter linjerna. Men intressant vad hon kan göra där mot Larissa. Hon har ingenting att förlora i den matchen heller, utan absolut, kan helt inte. Enkelt slappna av bara och försöka spela ut och prestera så bra som möjligt. Kommer försöka ge lite rapporter på den matchen också under resans gång här. Men nu vänder vi blicken här och tv-kameran på bana 4 blir det väl, som är tv-banan, och här singer finalen. Ja,
av Gabriel Lundahl. Jag satt precis och tittade på det, att ingen märke i racketen, ingen märke på kläderna. Vet inte om han har någon sponsor riktigt längre, men det har ingen större betydelse i förmågan att spela bra badminton. Ja. Två enkla poäng startade med. Ja, det som jag tycker är roligt också med Jakob, alltså att han är en frisk fläck på plan och känns som att han tror på sig själv och sin kapacitet och är inte rädd för sina motståndare, vilket är väldigt positivt. Bra val av att placera den för Gabriel. Han kan slå den rakt diagonalt, men han väljer att slå den på kroppen, och det gör ganska många från just backhandsidan. Att de har också en tredje valmöjlighet att placera smashen. Jag håller med dig, jag gillar Jakob och jag gillar hans energi på banan. Ibland är det så att det går åt lite energi på domare och lite motståndare och sånt, och det är inte bra. Men just när han peppar sig själv och gör det positivt, inte att han blir arg på sig själv för mycket eller så, då är det en väldig fördel i hans spel. Mm. Larissa har tagit kommandot direkt i damsingelfinalen. Hon leder med 5-0 mot Johanna Magnusson. Ja, det är fin teknisk kunnande som Gabriel visar provor där. Som du pratat om, den här fina tajta vinklingen på nät och från backhandsidan när han följer upp och trycker ner sen. Ja, ser vi igen. Jakob kommer långt ner och måste lyfta den högt, men ändå så går den ut högt och långt. Ligger lite efter Jakob. Det går lite för snabbt för honom just nu. Se om han kommer in i duellerna lite bättre. Mm. Hamnar på efterchecken när jag tvingas slå en försvarskris som blir för kort, som Gabriel anfaller på. 7-2 till Gabriel. Enkel retur från Jakob. Gabriel lägger en rak smash, rak retur lite för hög. Gabriel har alla möjligheter att göra 3-4 olika varianter, men väljer bara att ta bollen tidigt och lägga den tight på nät. Bra av Gabriel. Smash på kroppen igen. Ja, det är där. Nu spelar Gabriel ett högt tempo och han trycker ut Jakob på backen sen, som mer eller mindre bara får rädda den. Och jag tror måste försöka sträva efter att nå bollen tidigare Jakob, alltså, så att han inte blir för passiv i sina slag mot Gabriel. För då får han springa och jaga bara och rädda. Ja, där upp på bollen va? Mm. Lite dålig service tror jag Gabriel, men Jakob är med där. Faktiskt ett rätt svårt slag att lägga en mjuk, rak dropp när man är pressad i backhandhörnet. Väldigt känsligt slag, alltså där man, jag håller med dig. Ibland ska man välja kanske att spela in den lite grann om man inte känner att man har full kontroll. Lite mer marginal, ja. Man tidigt på nät, Gabriel, hela tiden här. Man spelar bra nu, spelar med högt tempo, möter bollarna tidigt. Ja. Leder med 11-4 i paus. Ja, än så länge så har Gabriel Lundahl styrt den här matchen tydligt. Ett högt tempo, så går Larissa Griga till ledning med 11-4 i paus.
Och i Hälsingen här så är det inget snack om det, att Gabriels taktik är väl att fortsätta som han har spelat innan. Alltså högt tempo, möta bollarna tidigt, variera, och Jakob måste försöka att förflytta sig snabbare. Försöka få lite mer möjligheter till att kunna styra spelet. Och mer aktiv bolltempo tycker jag också. Mm. Försöker peppa sig själv och ge energi. Helt rätt. Försöker komma igång. Gabriel Stark, eller Jakobs starka hörn är ju backhandsidan, så att får han möjlighet så kommer han säkert försöka göra någonting offensivt från den sidan. Det är som du säger, Thomas, att Jakob får ett läge där han vinklar, men det är lite för dålig kvalitet på den vinklingen, går för långt in i banan. Då kan Gabriel sätta press på honom igen. Ja. Och sedan får han problem när han ligger efter. Så kan inte spela med för mycket marginaler heller. Jag kikar lite på domsingen här också, där Johanna har jobbat i kapp och hämtat upp till 9-11. Det kan se ut som en lätt smash, men han bygger det tidigare och han är väldigt tidig på nät. Lägger bara en rak stopp som Jakob får göra allt för att nå, och sedan har han hela banan öppen, Gabriel. Ja, och när Gabriel har lagt sitt slag här på, framme på forehand, så går han tillbaka och täcker bara det diagonala lyftet nästan. Så att han vet att Jakob gärna vill sätta press på honom där, och då kan han tidigt ta den och göra smashen. Så Jakob måste antingen vinkla där eller så lyfta ner Gabriel mer rakt då. Mer variation så inte Gabriel kan vara så tidig på bollen. Där kommer läge för Jakob, men försöker ändå göra någonting från sin backhandsida. Man jagar bollen på nät i alla fall, det är bra. Han måste försöka det så inte Gabriel kan styra i framplan hela tiden. Det här är bättre, va? Högre på nät. Bra slag från Jakob. Ta den tidigt och Gabriel är på väg fram. Han tror att den ska komma kort på nätet. Svårt att gå tillbaka med den farten han har framåt. Lite bättre nu från Jakob. Absolut. Slår den Gabriel på kroppen igen, och jag tycker att Jakob från sin backhand framme på nätet lyfter för mycket flakt ut till Gabriels backhandsida. Ska hålla den mer rakt där, ja. Helt enkelt. Mer rakt. Samma lyft igen.
siktar han på kroppen igen, men missar han små nät. Ja, och senan är rakt, det måste ha varit det. Det lät ända hit upp. Och på den andra banan så vann Larissa Griga första set med 21-10 mot Johanna Magnusson. Ja, det är bra uppföljning av Gabriel. Han ger inte riktigt Jakob någon tid heller och komma in i banan och få balans igen, utan han stressar Jakob hela tiden efter sitt anfall eller under sitt anfall. Första set går till Gabriel Lundahl, 21-13, och Gabriel spelar väldigt bra och spelar för fort för Jakob helt enkelt. Det är väl den snabba analysen. Ja, och jag menar, så länge inte Gabriel kommer göra mer misstag, utan om han fortsätter så här, då blir det svårt för Jakob att vända den här matchen. Och man kanske tycker det att, jo men varför rör inte Jakob sig snabbare, eller att han kan öka tempot här. Och det är inte så lätt, utan det är ju framförallt träning i så fall där man försöker att påverka. Alltså träning, högt tempo, korta intervaller och där man skapar en säkerhet också. Det är inte alltid så lätt om tempot går upp att man kan hålla den säkerheten och kvalitet på slagen som krävs, utan då kommer ju ibland misstag. Och det ser vi att Gabriel framtvingar oss Jakob här. Att tempot är för högt för honom, men han får chanser ibland, det är inte perfekt balans, koordination och så vidare. Svårt. Jakobs möjlighet är att tempot går ner. Så länge så ser ju Gabriel stark ut och ganska fräsch. Vi såg någon bollduell här som var lite jobbig där han till exempel slog sönder racketen. Men än så länge ingen fara, tror jag. Det är ju så här också att även om Jakob får tillbaka bollarna i de i lågt tempo, så är det inte så jobbigt för Gabriel heller liksom att springa med, va? Jakob måste stressa honom mer. Ja, och styra tempot själv, då kan du ju avgöra lite grann med när du trycker på och tar bollen tidigare, när du tar det lite lugnare. Det är mycket jobbigare när motståndaren styr. Ja, absolut. Ja, vi får se hur det gestaltar sig här. Se om det kan bli lite jämnare i andra set, eller om Gabriel fortsätter att... Eller slår han på kroppen igen på Jakob. Tycker lite grann att när Jakob är här att han markerar att han gärna vill ha en... Alltså man står med racketen på forehandsidan och då har han lite problem när bollen kommer på kroppen. Han skulle ha en mer racketen framåt för att kunna växla fåren eller backen och även då att kunna ta den när de kommer på kroppen. Det är svårt att hänga med där när man har den ut mot fåren, racketen, och det kommer en hård smash på kroppen. Lite mer neutral position på racketen. 2-0 till Gabriel som fortsätter att spela bra. Och fortsätter spela bra gör ju Larissa Griga också. Hon leder med 7-0 i andra set på den andra banan. I damsingelfinalen. Jag ser det.
Blir bra smash. Ja, absolut. Alltså det är, bra placerad, bra vinkel på den. Det är lite grann när de här försvarskliden kommer från Jakob också. Då har Gabriel alltid i världen att gå upp på bollen och välja anfallslag. Bra räddat av Gabriel, men Jakob väljer att trycka den på nät lite diagonalt där Gabriel står istället för att trycka den på andra sidan där det är ledigt och bra med utrymme. Ja, en dålig start för Jakob här och positiv för Gabriel naturligtvis, som fortsätter att dominera och leder nu med 6-0. Men ändå då med Gabriels teknik som han har, så även om han är pressad nere i forehandshörnet här så kan han lägga ett bra slag diagonalt och slå ifrån sig då, som inte många kan. Och det förvånar Jakob som gör ett misstag då. Så lite grann som jag sagt någon gång tidigare under dagen, att har du den slagvarianten att du kan göra 3-4 olika slag från varje hörn, då har du en klar fördel. Det får inte bli för enkelt och för mycket banor. Nej, ytterligare ett poäng som Gabriel skapar här på helt egen hand. Press i kliren och Jakob hänger inte med i tempot faktiskt. Jag vet att om att Gabriel kunde spela så här så hade jag ju tagit ut honom till Europamästerskapen nästa vecka. Nu är han ju inte med bland de 4 singelspelarna som jag har tagit ut till EM. Men samtidigt har jag ju inte sett Gabriel på 8 månader i tävlingssammanhang. Så det är inte så lätt att chansa. Utan naturligtvis måste man se spelarna under inte bara ett tillfälle, under flera. Och det här laget togs ut redan i december månad. Jag ändrar bättre stundtals av Jakob, men missar tyvärr de här någon enkel boll. Så här spelar han ju tajt på nätkabel också, får med sig den. Och det är, ja, det är nog inte lätt nu för tillfället för Jakob Nilsson. Han känner nog att det är väldigt trygg i sitt spel, Gabriel, för tillfället. Man ser ju det att han har skapat sig självförtroende här genom matcherna som har varit innan. Och spelar ut SM i herrsingel 2 gånger, 2013 och 2015, så senast förra året. Ja, det är han och Henry Hurskanen, vår Sverigeetta, som har prenumererat på herrsingeltitlarna de senaste åren.
Och Henry har vi inte nämnt, varför inte han är någon final här eller var i semifinal, men han har ju han fått lämna att han lämnar VO. Återbud precis beroende på skada och det är en tå som håller på och krånglar. Ursäkta mig. Stor ledning för Gabriel, 14-4, och vi ser inga tendenser till att han skulle tappa i kvalitet eller i styrka. Enkelt misstag av Jakob. Gabriel har skaffat en 10-poängsledning här i andra set. Ja. Ja, det är bra. Det är mycket bra. Han är tidigt på nät. Jakob har... måste egentligen täcka hela plan och Gabriel gör en vacker undanläggning diagonal på nät. Ja, fin teknik. Absolut. Ja, bra jobb av Jakob. Bra vinkling, går riktigt tajt också på nätet så att Gabriel måste gå fram ända hela vägen. Samma sak där. Gabriel tror att Jakob ska lyfta ner den lite grann och ta position för det, men Jakob väljer att stoppa den en gång till. Applåderna vi hör i bakgrunden är att Larissa Grieger slog in matchbollen som vinner damsingelfinalen med 21-10-21-12 mot Johanna Magnusson. Bra jobb av Jakob. Börja jobba lite mer med vinklingar nu, både från fåren och backen och lite mer raka lyft.
Det gör att Gabriel måste täcka en större del av banan. Får inte de här lite grann lyfterna som är diagonala som man kan gå upp på tidigt och göra någonting, utan måste hela vägen fram eller bak. Jag tror en sena gick på Jakobs rack. Han försöker ändå. Ja, det kan man lugnt säga att han... Ja. Ja, tappert kämpande för Jakob Nilsson. Men möter helt enkelt en för bra motståndare som spelar med ett högre tempo än vad Jakob klarar av just för tillfället. Jakob upptäcker lite mera svett på banan när han slängde sig, och varför de torkar bort det är ju naturligtvis för att det kan göra att han slinter och skadar sig. Så att tar bana, ger bra fäste, och det är viktigt för spelarna. I hörnet av Jakob sätter press på Gabriel. Ett krympt från 10 till 5 poäng. Sledning för Gabriel Ullor här i Hälsingefinalen. Och se om Jakob kan knapra sig ännu närmare här. Bra! Ja, nästan första gången vi ser i matchen att Jakobs stoppar tajt där och så vaktar nätet. Och Gabriel vill ju gärna spela på nät, så att någonting som Jakob borde gjort lite mer. Men han måste också spela en tajt på nätet och inte ge Gabriel möjligheten att han kan lyfta den flakt eller att han kan vinkla den då så bra. Men rätt gjort i det läget. Nu. Ja, det är. Många poäng idag är det nu, Thomas? Ja, i alla fall så har han krympt ifrån 10 poängs underläge till 2 poängs underläge. Ja, men det var det här jag tänkte på förut. Alltså, scenariot förut har varit att Gabriel har tagit nätet, stoppat. Jakob har lyft och så har Gabriel fått fortsätta anfalla hela tiden precis som han vill. Här är plötsligt de sista poängen. Alltså Jakob stoppar tillbaka, vägrar att släppa nätet utan tagit det stenhårt. Och det är helt klart rätt recept. Oh, den inne var en viktig poäng. Antingen 18 lika eller så 19-17 för Gabriel. Och Gabriel har haft en klar svacka här som jag trodde inte skulle komma. Ja du, Jonas. Ja, vi såg Jakob i semifinalen jobbas upp från 17-20 till och tog 5 raka bollar, vann det setet och vann nästa set. Ja, han jobbar hårt här nu. Lägger ut den. Och Gabriel skaffar sig 2 matchbollar.
viktig poäng här naturligtvis. Antingen vinner Gabriel eller så är det bara en poängs skillnad, men vi tror inte Gabriel vill att den är en enkel miss. Mm. Jag tror inte Gabriel vill att Jakob kommer upp till 20 lika här och får chansen. Ja, serven, servmiss igen. Trycker till den serven där lite grann, Jakob. Ja, det är bra. Lite grann det här med servandet när vi varit ute internationellt. Här är Jakob bra. Alltså han varierar sin serv här. Trycker till den, ger inte Gabriel någon möjlighet. Oj. Ja, det är en vändning. Det är en fantastiskt bra vändning. Det är inte slutsättet än, men han fightar sig till en setboll här, Jakob Nilsson. 10 bollars försprång som du säger, och Gabriel Uldahl dominerar fullständigt. Och just nu har Jakob setboll. Bra anfall av Gabriel, 21 lika. Mm. Ja, verkligen en total scenförändring. Jakob tar nätet hårt. Oh, en enkel miss av Jakob. Ytterligare matchboll till Gabriel Uldahl. Mm, tredje matchbollen. Kamp om nätet. Absolut. Satsar Gabriel på nätet igen. Då går det lampan, va? Ja. Lampan eller ej. Gabriel smashar in matchbollen. Det är en tappert kämpande Jakob Nilsson som till all respekt för insatsen ändå sett. Vi gratulerar Gabriel Uldahl till vinsten i herrsingel med 21, 13, 23, 21. Ja, och konstigt slut på matchen. Ja, en liten scenförändring gav det lite passiv. Jakob fightar sig ordentligt in i matchen och är ju ytterst nära att ta det till ett tredje set. Vi tackar för oss här i studion. Jonas Herrgård, förbundskapten svensk junior badminton, och jag, Thomas Johansson. Tack och hej!
Självklart förening, Trollhättans stad och våra sponsorer tackar.